Och de kommer ur svängen med cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet, ett Faustbok och öppnar bra från innerspåret. Mitt i banan tre Kadabra Transer. Tre Kadabra Transer tar om ledningen för nummer 6 Misso Slanda. Galopp är det för nummer 2 Ladiva Rossi. Rygg på ledaren ett Faustbok. Horpestad mot föringen med 6 Misso Slanda. Tre Kadabra Transer finns då i ryggen som första häst i andra spår, nummer 4 Delamain. Tredje hästen på innerspåret, nummer 1 Faust Boko, finns som fjärde. Bakom nummer 10 Luxury Child. 11 Prince Tanic finns som sjätte häst framåt via tredje spår, 7 Teddy Boy OK. Då tas 7 Teddy Boy OK ur fältet för Erlen Rennesvik. Diskvalificerad häst nummer 8, en jag även, Jo Magnus Jakobsson. Diskvalificerad häst nummer 8. Där fram i täten 4, Delamain tar över från 6 Miss och Slanda från positionen utvändigt ledaren då. Hittar vi nummer 1 Faust Boko. Andra utvändigt, där finns Luxury Tile nummer 10. 1000 meter, en underkant, en 30. Med nummer 4 Delamain i ledningen. Tredje utvändigt för 11 Prince Tanic. Fjärde utvändigt 12 Vikings High Yield. Femte utvändigt 5 Santis Amazing. Som fjärde på innerspår nummer 2 Ladiva Rossi och Mikael J. Andersson. 800 meter kvar till mål för 4 Delamain. Har i ryggen nummer 6 Misso Slanda, utvändigt ledare nummer 1 Faust Boko. Andra utvändigt för nummer 10 Luxury Tile. Tredje utvändigt 11 Prince Tanic. Fjärde utvändigt 12 Vikings High Yield, som nu kommer i ett angrepp i tredje spår. Får ut framför sig nummer 10 Luxury Tile. Utvändigt ledaren finns nummer 1 Faust Boko. I ledningen 4 Delamain. I rygg på ledaren 6 Misso och Slanda. Som andra häst i andra spår nummer 11 Prince Tanic. Tredje invändigt för 3 Kadabra Transer. 4 Delamain leder alltjämt. Har på utsidan nummer 1 Faust Boko. Det bakom 6 Miss och Slandar. Vidare i tre spår nummer 10 Luxury Tile. Det bakom 12 Vikings High Gila. Angrepp i vida spår från 5 Santis Amazing. Många med chans när vi svänger in på upploppet. Gundersen har greppet bakom 1 Faust Boko. Då kommer 10 Luxury Tile mellan hästar. Nummer 11 Prince Tanic. Längst ut 12 Vikings High Gila. Stenhårt sista biten, 12 Vikings High Yield, men det är hårt.